Jag Lite litar inte flabba. på, jag litar inte på någon längre. Och så tyst. Jag får mute, jag kan inte hålla mig för skratt. Vad fan dog nu? Conny är död. Jag hittar Conny i security. Jag trodde jag dog. Vad är du inte kan hålla för skratt? Var ligger security? Ligger typ åt vänster i mitten. Jag kan inte hålla mig för skratt för att Jonte står och lurar bakom hörn. Anton följer efter mig. Ja, nu kommer springer som terränggubbar. Alltså Jonte, du måste lära dig hålla tyst. Alltså, mjuta bara, mjuta bara under runden. Dino, han tog bort elen i rummet jag såg som att det såg något. Sen så låter han dörrarna och bara så att vi var själva där inne. Men det kan man göra, du kan göra det varifrån som helst. Ja. Mördaren kan vara vad som helst på mappen och låsa dörrarna. Men jag var i kafeterien, eller jag var där uppe. Men jag tror inte det. Jag såg ingen utanför. Jag tror inte. Jag sprang efter till Pono, ni sprang ut i cirklar där nere i det jävla rummet. Ja, vi var i jävla jävla hög. Anton, jag, Bananen, Al och Jonte sprang ju med varandra. Ja, så det är Muffe och Dino är det inte. Och det är inte jag heller, för jag dödar inte någon av dem. Det måste spela god. Nej, det är jag. Jag skippar bara nu. Jag har ingen aning om vad det är. Jag tror det är Koffe eller Vidar. Vi röstar på Lode. Han känns lurig alltså. Det hjälper inte med en röst. Även om han skulle vara mördaren eller? Ja, det måste vara majoritet. Okej. Fan vad gott det var med en Red Bull. Paradox. Mhm. Oh, gött. Nej. Där står. Vem stakar mig, Jonis? Vad sa du, Jonis? Jonis stakar sönder mig. Vad fan, jag litar på dig. Jag, Ångest och Dino var uppe i kafeterian. Jag såg någon springa ner. Jag var uppe där vid reaktorn. Det är Ludde alltså, det är Ludde. Jag säger det. Det kan inte vara, det kan vem inte var på väg? Det kan inte vara Ville. Var det dig jag såg? Ja, det var du och jag sprang bredvid. Vart hittades liket? Electrical. Var var du, Ludde? Jag var typ uppe vid kafeterian. Nej, ja, det var inte. Vi såg inte Ludde. Nej, såg inte Ludde. Men jag tror det är Ville och Koffe, de håller varandra i ryggen. Nej, jag tror det är Ludde och Ville, för Ville stod väntade på att någon skulle smyga in där och var låst. Ludde eller Jonte alltså. Vad har ni röstat på? Jag blev inte låst, jag stod och väntade på er för att ni inte röstade. Jag vill inte dö. Nej, det är Ludde. Vad har ni röstat på? Jag har sett Ludde någonstans alltså. Nej, inte jag heller. Han var inte i kafeterian, för där var fan vi tre man och sprang runt. Jonte skulle ju inte blama Ludde om det inte... Vem har ni röstat på? Jag röstade på Ludde. Jag röstar Kuff, för det var han som hittade liket på en. Ja, det är Ludde och Göv alltså. Nej. Jo, det är det. Vem vill ni rösta på? Jag tror inte det är Ludde. Ludde har tre röster, Koffe har en, så om vi inte vill ha huvudet någon så får vi rösta på Kuff så det blir lika. Ja, men det är ju Kuff.
Ludde. Det är upp till er. Ja, men det är Ludde och Gud. Jag har ingen. Liksom. Ja, du med. Fan. Jag var med kuff där. Vad vill du bota? Säg. Ludde. Släng ut den då. Dino då, kan han tänkte inte ens på. Ja, men han var i kafeterian. Ja, okej. Men du var Ludde med. Ja. Ja, det är, nu är det göv alltså. Så här låter de som är innanför dödssträckbänken alltså. Så vi skickar ut köf med. Så vi tar ett emergency meeting och slänger ut köf. Köf du nu då? Jag ska offra. Ja, vi är det. Skicka. Ingen in på huvudet av, utan bara direkt. Vi skickar. Köf är orka va? Orka många. Ja, jag röstar. Orka många. Jag röstar på den jäveln alltså. Okej. Jag är inte så säker alltså. Nej. Skicka. Jag hade inte heller varit säker alltså. Jag såg ju kö. Jag har bevis på kö. Jag såg honom vid elektrik. Ja men, kolla här nu. Jag har sökt sen dag ett på det här jävla skeppet va. Dino, han är cool. Muffa, han är cool också. Ville är lite, han är lite sådär. Men den där gubben, han ska man inte lita på. Han har inte sett. Han har inte sett. Ni hör ju vem det är av oss liksom. Ja, rösta på mig. Gör det. Hon pratar mycket. Koffe har ju redan tre så det spelar ingen roll vad ni väljer. Nej. Hej då. Lämna skeppet, förrädare. Förrädare. Jag ser vem det är. Jag vill inte skippa ut det. Fuck. Det är Jonte. Va? Du är garanti. Jag fick en av dig. Det är klart. Rädda ditt skinn. Kom nu när vi vann. Hur vann vi? Det var Ludde och Göv hela tiden. Kom nu. Jag tror fan det var William också. Nej, William var med... Oh, fuck! Shit. Ja. Fuck! Fuck! Ja, håll ihop. Det är Ville är det. Det är Ville är det. Får inte prata nu, Jonte. Ah, okej. Shh! Då pärmar mute, Jonte. Måste fixa den där som blinkar, annars förlorar. Okej. Va? Var det inte Jonte? Asså. Vad fan var det? Jag sköt huvudet av mig. Men varför förlorade vi? För att ni inte fixade den här. Ville och ville döda sista som man började döda. Jaha okej, okay. Ja men då var det ju som... Måste ni fixa den som... Ja, men... Vi står ju fyra spöken där, vilken Ville låste dörrjäveln.